liksom, där man får hjälpa till, alltså bidra i samhället. Normalt gör vi inte det. Vi tillverkar ju bara en produkt. Vi ser ju inte produkten. Den går ofta på export. Men nu får man tillverka och göra någonting på plats. Man får leverera till närområde, region, sjukhus, äldrevård, affärer. Alla som behöver. Så det känns jätteskoj. Ja, men jag tycker det känns kul faktiskt med tanke på alla dåliga nyheter man får höra ständigt i dessa tider. Så det är kul faktiskt. Känns som man gör en god gärning.